Här kommer han, kvällens storsäljare, Konrad Rutto! Nu är den äntligen här, palören invandrarsvenska för svenskar med användbara fraser som... Ursäkta, var kan jag hitta toaletten? Abba, brorsan, tjock baknödig, jag var ligger hålet. Eller den här. Ursäkta, var kan jag hitta närmaste bankomat? Abba, måste hasta 7-11, jag behöver cashen, ja. Och glöm inte... Min fru vill ha nya örhängen. Var köper jag dem? Charmotan behöver bling bling, var finns de, ja? Och så klassiken! Min 17-åriga dotter är inte oskuld längre. Abba, det är ingen heder, brorsan, ja. Just det, köp den idag!